så bara skrek det i min barnstol. Ja, och då var hon så här, ja, jag tycker som du. Nej, det har varit, eller ja, alltså de här senaste veckorna har varit bra, men annars har det varit... Nej, jag tyckte att det var det har varit varmare än vad det var i somras, men det är inte värme det. Det hade känts som att det varit kanske 20-25. Sommaren har varit runt 20. Ja, nej, men jag kan inte, alltså det var någon som sa det också. Jag har faktiskt inte badat på hela sommaren. Att det blir man får göra så att du hade känslan i skönt det faktiskt att vara i vattnet, så jag kom på att nej, men speciellt om liksom, även om det är så här 18 alltså, 18 är okej, men man kan hoppa i 18 och är man i ett tag så kan man vara med. Det är okej, ja, så länge inte. Ja, jag är en badkruka så det är tydligen, men jag vet att det är skönt alltså.
Vad var det idag? I luften 20? Eller, ja, inte det. Ja. Men nu känns det ju varmt när jag varit i vatten. Ja, exakt. Ja. Men jag tror det stod 19 på min termometer. Ja, det är ganska... I skogen. Ja, i skogen. För det blir jävla skillnad på solen. Ja, visst. Absolut.